ska vi visa hur ni kan på ett kostnadsfri tillgång till Isovärs beräkningsprogram ISODIM för teknisk isolering. Då börjar ni med att gå in på Isovärs hemsida, isovär.se. Ni går ner till teknisk isolering, klickar på läs mer. Då är ni inne på den tekniska hemsidan. Ni scrollar ner till beräkningsprogram, går till läs mer. Och då har ni de olika beräkningsprogrammen. Här ser ni att vi har en nedladdningsbar version utav ISODIM till din egen dator. Vi har även en online som du kan köra direkt i din browser. Den nedladdningsbara versionen har fler funktioner än den man kör i browsern. Till exempel att där kan du bygga en egen personlig produktdatabas. Och de exempel som vi nu har spelat in är på den nedladdningsbara versionen ISODIM 3.6.1. Och nu ska vi då visa hur ni kan komma igång. Då trycker ni på läs mer. Då har ni kommit in här och då kan ni läsa om beräkningsprogrammet. Att det då är en enkel och praktisk hjälpmedel både för projektörer, återförsäljare, entreprenörer, studenter och forskare. Och det, vid projektering av olika installationer kan man då med hjälp av beräkningarna visa att samhällets krav på energihushållning och värmeisolering uppfylls. Och då inför i Boverkets byggregler, BBR, finns ju föreskrifter om vilka krav som ställs. Är du en ny användare, då behöver du först hämta och installera en gratis demo av ISODIM. Och det gör du här, kan du ladda ner. Och när den är nedladdad och klar på din data, då måste du beställa en fullvärdig version. Och det gör du här, beställer. Är du en befintlig användare och behöver uppgradera din setup, din ISODIM, då kan du även göra det här på ladda ner. På hemsidan ser ni alltid den version som är aktuell för dagsläget här. För att visa hur ni ska kunna beställa hem, trycker du på beställ full version. Klicka där. Här har ni ett beställningsformulär. Här fyller ni i alla kriterierna som vi behöver. Klicka sedan på skicka. Då kommer du få en kod ifrån Isovär som låser upp din ISODIM för att kunna få tillgång till din fullvärdiga version. I din ISODIM kommer det se ut så här. Och då kommer du bara följa instruktionerna, låsa upp, klicka på OK. Sedan är du igång.